Du fotar mig och jag filmar dig. Vänta, då kommer blixten komma rakt in i denna, va? Nej, jag spelar in, va? Jaha, du spelar in också. Det är bra, då har vi klipper vi ihop dig. Jag filmar dig, du filmar mig. Du fotat mig nu. Jag filmar dig nu medan du filmar. Här är resterna av julbordet. Det är inte mycket kvar nu, men det räcker. Det är skinka vi kan äta. Ja, skinka. Och en macka. Lite senapssill och... Jo, 3 köttbullar och lite rödbetssallad. Potatisar. Gravlaxsås. Vi har ingen mer lax. Nej. Senapssill. Snaps har vi så det räcker. Bröd. Jag ska ni ha ett vörtbröd till, alltså. Ja, ta det.